Är du fin i håret nu? Är du fin i håret? Oj, så fin. Är du jättefin? Är du inte det? Är du kladdig? Är du inte det? Är du nytvättad? Tycker du att vi ska ha en kladdig kamera också? Mm. Så fin det är i håret. Ja, där står kissen och äter. Lite kladdig är du, va? Så fin stick på tröjan. Åh, så fint. Är det den nya hårgelén? Är det den nya hårgelén? Ska du få bada idag, tror du? Eller mamma kan äta upp det istället. Ja. Det är så god som man kan äta upp det nu. Lovisa med jordgubbssmak. Ja.